Hörrni, Jompen har släppt iväg mig på grönbete. Men nu förstår jag varför. För jag är i Skogaholm tillsammans med Sveaskog och Jägareförbundet på en avlysningsjakt för nybörjare. Och som ni vet så är jag fortfarande nybörjare och väldigt ödmjuk inför min uppgift. Det har varit väldigt intressant idag för att vi har fått den här genomgången, den här samlingen har innehållit så mycket mer information som jag aldrig någonsin fått på en jakt tidigare. Så det har varit jätteviktigt för mig. Här har vi Ville. Tjena! Tjena! Välkommen! Tack! Det här är din första drevjakt. Yes! Hur känns det? Ja, det är spännande alltså. Ja. Nervös. Hur har du tränat? Skjutit lite. Ja. Har du skjutit något vilt förut? Nej, jag har aldrig skjutit ett djur faktiskt. Okej, så det är första gången? Första gången. Shit vad spännande. Det skulle bli coolt. Ja. Och vad har du för förväntningar idag? Vad tänker du? Men jag hoppas på att det händer mycket. Ja. Vi är många hundar. Ja. Så jag hoppas att det blir lite drag. Och jag hoppas få skjuta något såklart. Det är ett tips från Prips. Är att när det kommer djur springandes. Liksom det är omöjligt. Men försök att vara lugn. Ja, det blir som puls och det blir som adrenalin som påslag. Det är verkligen svårt. Och som jag sa på samlingen, nästan alla djur jag skjuter på drev, det är ju stänkdjur. De som kommer lite lugnt. Jag är inte där att jag liksom är någon snabba. Nej, absolut inte. Men vi ska åka ut på pass. Ja. Skitjakt. Vi ses Tack så mycket. Ha det bra. Okej, då är vi på pass. Som vanligt så klär man på sig för mycket för att ha de här långa vandringarna till passen när man är helt slut. Men när vi kom fram så är vårt torn trasigt. Ser inte ut som att det är något naturligt som har hänt med det där tornet. Men vi har hittat en stor sten som vi står på. Och vi kommer ha drev därifrån och därifrån. Så djuren kommer rinna rakt in i knät på mig. Bara hämta andningen. Hitta ett lugn. Och vara väldigt beredd. Även om jag hoppas på att det rinner djur åt mitt håll så hade det varit superkul om det någon av de nya jägarna fick skjuta. Det är bara nya jägare och jag som också är ny. Men det hade varit magiskt om Ville fick skjuta också. Men nu kommer jag fokusera på mig och mitt pass och min leverans till er. Det är så fruktansvärt spännande när man hör hundarna runt omkring. Det är som att alla sinnen i kroppen bara... Det är en helt magisk känsla. Jag älskar det här. Berätta lite, vad är den här mentorsjakten? Hur tänker ni kring det här som vi gör idag? Mentorsjakten är ju ett samarbete med Jägareförbundet och det är ju för att möjliggöra för nya jägare som har svårt att hitta jakttillfällen att kunna komma ut och få vara med och lära sig jakten från grunden lite. Vi har några som är nya jägare som har suttit helt själva på pass. Vi har någon som har suttit med någon annan erfaren jägare också. Så det är det som är lite mentorskapet, att man har med sig några och lär det här som är runt omkring. Jakten är ju så mycket mer än bara trycket, utan det är det här andra runt omkring också. Och det är ju lite olika bakgrund. Om man kommer in som ny jägare så är det svårt att ha med sig det här bagaget. Jag är uppvuxen på en liten skogsgård. Jag hade jakten med mig från början. Ingen jaktgarning på något sätt, men det fanns ju där hela tiden. Det är en del av skogsförvaltningen kan vi säga. Och sen har man börjat jaga lite mer på äldre år. Och där ser man ju skillnaden, att de nya jägarna som kommer in som inte har hela det här bagaget med sig, då är det jättesvårt, alla moment som är runt om. Det är ju svårt. Jag är ju också nyexad. Jag har haft jägarexamen i 5 år. Men jag har haft fördelen att jaga mycket med programmet. Men det var ju omöjligt att ta i jakt i början. Helt omöjligt. Och fick man tag i jakt så var det bondjakt utan djur. Det fanns inget mentorskap. Och liksom. Så idag, 5 år senare, som jag sa det på samlingen förut, att jag lärde mig jättemycket på samlingen idag. För att genomgången var så liksom noggrann och detaljrik och liksom förklarande. Okej. Bara någon minut in i första såten så hade vi en situation. Jag såg ett djur, oidentifierbart. Men precis i kanten här borta. Med hunden hack i häl. Inget läge för oss, men väldigt spännande. Det är en avlysningsjakt, men den är väldigt generös. Innan vi får skjuta hornbärande dov så måste vi skjuta 4 yngda kalv.
Vi får skjuta en kronhjort upp till 12 tagg. Vi får skjuta fritt på hind och kalv. Vi får skjuta fritt på vildsvin, även ensamma grisar. Så det är ingen viktbegränsning, utan kommer en ensam stor gris kan vi skjuta oavsett om vi har hunnit könsbedöma den. Räv, grävling, en älg, hondjur, ko eller kalv. Så just nu får vi skjuta på alla viltslag. Och det är generöst och spännande och kul. Första skottet gick precis. Kul ändå att de får komma ut på såna här jakter och det smäller i första såten. Jag hörde henne lite dåligt på radion, men det lät som att hon har skjutit en kron med 2 i topp. Tänk att det är hennes första drevjakt och hennes första vilt. Dock så är det eftersök på den. Så just nu är det skjutförbud på kron. Tills att vi vet om det har gått bra eller vad som har hänt. Nu har det varit lugnt i en halvtimme här. Och det är 1,5 timme kvar. Så bara vi fortsätter hålla hoppet uppe. Hjorten är träffad, men springer omkring med fullt ös här inne i såten. Jag mår jättedåligt över skadeskjutna djur. Det är min största skräck när det kommer till jakten. Idag hade vi en situation som jag kan tycka är bra att vi pratar om, men också att den skedde under en mentorsjakt är ju optimalt. För vi har jättebra sökhundar med oss och vi har liksom toppat den här jakten just för sådana här situationer. Som jag sa, under såt 1 då, så hade vi en påskjuten kronhjort som ligger här bakom. Som levde väldigt länge och vi fick pausa jakten och liksom helt gå över till er professionella jägare för att lösa situationen. Berätta lite vad som hände. Jo, den sköts ju på ett plats ganska mitt i såten kan vi säga att den sköts på. Den kom som ett stänkdjur. Ganska nära skytten kom den in på och skytten stod med en mentor och valde att det var ett bra läge att skjuta på. Hjorten går iväg, tecknade lite för skottet, krökte lite på ryggen bara, det var enda, men fortsatte att gå. Hade inte mycket fart, men det gick lite sakta framåt. Och det som hände sen var att då började vi kallade in en eftersökshund för att göra ett kontrollsök och se på skottplatsen. Lite grann på det. Och under tiden som den var där i koppel så kom det en annan hund som var i såten. Sånt händer. En gråvaktel som kom in och tog tag i den här som hade gått iväg och kom på det spåret, fick väl vind av den antagligen. Och gråvakten började då jobba som den gör, förfölja. Och den har även en ståndande egenskap, sen ställde kronhjorten flera gånger. Och då hade jag som tur, så då var jag ganska nära förhållandevis, men jag hade min unghund med mig som gick där, så jag satte honom i ett träd. Sen började jag på smyga på de här stånden som var då, för jag märkte det att hjorten var ju skadad, för den stannar normalt inte annars. Så vi var ganska säkra på att det var rätt djur. Vi kan ju ta det med att det var ju en 11-taggare och vi har ju en avlysningsjakt där vi jagar mot en kvot. Så det var ganska viktigt att vi inte fick skjuta någon mer. Så det är också jätteviktigt att hela jakten var pausad på kron på grund av att vi hade bara en. Och vi var tvungna att lägga alla resurser på att försöka få avliva den här. Okej. Då är den långa första såten bruten. Den sista halvtimmen har all fokus varit på att spåra den här kronhjorten. Nu ligger den, efter mycket om och men så ligger den. Och då bryter vi såten och åker tillbaks för lunch. Och det ska bli så fruktansvärt gott. Få lite energi, ladda batterierna inför att kunna fokusera i såt 2. Jag vet inte hur det är med er, men efter 1,5 timme på en såt, då tappar jag fokus. Så det ska bli skönt att få lite energi och ladda om inför nästa såt. Vad är det vanligaste misstaget när man är nyexad jägare?
Jag skulle kunna tänka mig här, och nu kan vi bara spekulera, men man pratar om älgfrossa och den är påtaglig. Det är så mycket på spel, man har både, vad ska vi säga, det är så mycket nerver igång samtidigt så att troligtvis så har man gjort kanske en ryckande avfyring. Det var ganska nära håll, ganska lugn situation, och skytten skjuter bra normalt sett, alltså inga konstigheter. Men skottet satt ju väldigt lågt. Ja, det satt lågt bak här nere. Och hjorten hade kunnat gått ganska länge med det där och mått dåligt på den om vi inte hade haft den här bra gråvakten som verkligen fick den att stå. Vi hade gått på den och hittat den med en sökhund också, absolut. Men det vart tur i oturen då att en såthund kom och tog den. Då har vi precis klivit av bilen för att gå ut till såt 2. Jag vet att ni tycker om när vi skjuter. Det gör vi med. Så jag har haft en lång stund med mig själv och Diana här på lunchen för att komma till skott. Så vi ska ut på pass. De har sagt att det är en jättefin stor mossmark. Ett riktigt älgpass. Vi har ju faktiskt en älg kvar att skjuta idag. Så vi går. Om man nu är ny jägare eller vill bli jägare så fort man har tagit examen, vad gör man då? Hur får man tag i jakt? Vem vänder man sig till? Hur beter man sig? Ja, dels är det ju som ny jägare kontaktnät, alltså börja på och häng på skjutbanor, prata med släkt och vänner och allt det här. Det är ju den kanske normala, enklaste vägen. Men har man inte det nätverket alls, man kanske kommer helt utifrån och vill prova på jakten då. Ja, det så finns det, om man säger Sveaskog, vi säljer jaktkort på småvilt till exempel. Och det finns ju andra aktörer som gör det också. Då kan man ganska enkelt köpa ett dagkort och komma ut och prova alla momenten. Bara vara van att vara i skogen. Bara en sån sak och få den här skogsträningen om man inte har den med sig. Det är jätteviktigt. Och där kan man då enkelt komma åt att köpa dagsjakter. Sen är det ju... Det finns olika typer av andra köpjakter. Man kan köpa sig in och gå upp ett kompisgäng och köpa en jakt på olika ställen. Det finns massor med aktörer som säljer det. Men sen är det ju, om man tittar på för Sveaskogs del, så vi har ju väldigt mycket mark och vi har väldigt mycket upplåtet till jaktlag. Vi har några få klickar som vi har kvar som vi sköter jakten på själva. Allt annat är upplåtet till olika jaktlag. Och det kan vi bara uppmuntra alla jaktlag att vara inte rädd att ta in nya jägare. Ta med några på varje jakt. Kompis som vill prova på. Var inte rädd för det. För det behövs verkligen. Och det kan ge jättemycket till laget att få in en ny och prova. Det är jättemycket värt. Så är det ju. Sen om man vill ha tag på en egen jaktmark. Det är jättesvårt. Det är väldigt många som hör av sig till oss. Och vill ha ett arrende själva. Och det är väldigt liten omsättning egentligen på de markerna som finns. Vilket magiskt pass. Det är ett älgpass. Satan, vilket älgpass det är. Vi kommer ha hundar därifrån och därifrån. Och de kommer in rakt i vårt knä. Jag skulle säga som du, att häng på skjutbanor. Jag hade ju inga kontakter inom jakt alls, utan jag liksom tog all jakt jag kom åt. Facebookgrupper, liksom, socialt engagemang. Men framför allt, träna på ditt skytte. Ja. Du kan inte lägga nog många timmar på anläggningar, på att torrklicka, på att hänga på skjutbiografer, på älgbanan. Träna. Det här är mitt 5:e år och jag liksom känner mig fortfarande helt färsk. Liksom. Ja, det är massor att upptäcka hela tiden. Ja, men det är det. Både jaktformer och så här, det är timmarna i skogen som räknas. Ja. Kära tittare, det är en avlysningsjakt. Och vi hade en älg, en ko eller kalv idag. Jag fick mitt älgpass för 3 minuter sedan. Och nu är älgen skjuten. Inte av mig, inte av våran jakt, utan på licensområdet. Så nu sitter vi på älgpass med skjutförbud på älg. Nu kör vi. Lägg tiden på att åka ut och observera vilt. Lär dig att bli bekant med vilten. Fråga om ni får sitta på vildsvinsåtel med bara en kikare.
Åk ut och titta i vilttäta områden med en kikare och observera kronviltet. Hur ser de ut? Olika tagguppsättningar, älgar, tagguppsättning där med storlek mellan kalv och hind på kronhjort. Den är inte lätt alltså. Och det är massor med tid för att bli en rutinerad jägare. Alltså det är 10-20 år kvar innan man blir trygg i det. Men den tanken börjar komma till mig nu efter 5 år. Okej, nu kommer det 4 djur. Vilket djur är vem? Hur gammal är den? Liksom. Och det tar tid. Det tar jättelång tid. Jakt är ett tidskrävande intresse. Det är helt fantastiskt. Man mår ju aldrig så bra som när man är i skogen. Jävlar. Kolla älgen. Jag hade haft det där så fint. Davids hund driver jättefin älgko 50 meter från mitt pass med full bredsida. Tack! Jag sa till Video Viktor efter att jag berättade för er att älgen inte var lovlig längre. Så jag sa, kolla nu när det kommer en älg som jag kan skjuta. Den här älgen som kom här, den hade så varit färdig om den var lovlig. Men jag fick träna, jag fick lägga an, jag fick känna på det. Och jag hade avslutat det för min första älg och för er. Sammanlagt så har de hittat vargspillning på 6 eller 7 olika platser nu under hela dagen. Så det är helt uppenbart att det är varg på marken. Och det är första gången som, enligt de här som jag är här med, som det är varg i de södra delarna av Örebro. Och det kan förklara varför det inte har kryllat av vilt. Men jag hörde en ganska intressant grej på radion nu. De sa att de var runt och fotade spillningen och tittade på hårsammansättningen. Antagligen för att avgöra hur många vargar, olika vargar och så vidare det är som är här. Och det finns jag kommer inte ihåg vilken paragraf de sa, men det finns en paragraf i jaktlagen som säger att man får skjuta varg om de går till attack på hunden. Så kommer det en hund med en varg efter sig som försöker angripa hunden, så får man skjuta vargen i självförsvar. Det visste inte jag. Och det här är ju en jakt för nybörjare, så att det är superhärligt att få all den här informationen. Så även om det har varit lite stolpe ut för oss idag, så har jag lärt mig massor. Och det är jag tacksam för. Då är det brutet för dagen. Min dag har varit ganska händelselös men ack så lärorik. Det var ju lite stolpe ut där med älgen. Men vi fick den på film och det var spännande och det var givande att få uppleva den sekvensen och faktiskt känna i mig själv att jag hade ett bra skottläge och jag hade kunnat ta ett bra skott. Nu ska vi till samlingsplatsen och tacka av och snacka lite med William och se hur det har gått för honom idag. Men också så har de nu kurs på hur man passar och tar ur djuren. Det ska bli intressant. Men vi åker dit, det är en bit. Dagen har lidit till sitt slut. Stort grattis! Tack! Första viltet. Första. Hur känns det? Nej, det är skitkul faktiskt. Vad hände? Hur liksom, kom djuret fort? Kom det sakta? Ja, det var passet var väldigt trångt liksom. Så jag hade inte så mycket, det var kanske 20 meter max liksom, 20-30. Så hörde jag hunden och fick höra på radion att han var på väg liksom mot mig. Så jag var redo. Så springer kalven in, stannar upp, ser mig. Och så tar jag min tid och avlossar. Och den stod still? Ja, den började röra sig precis innan skottet så jag följde den lite. Men träffade den ganska långt bak. Ja. Så den sprang iväg lite. Laddade om, skulle jag skjuta igen men då klickade det. Så. Ja.
Men den avslutades ju sen ändå. Det blev jättebra. Men det där att man skjuter långt bak tror jag är ganska vanligt när man är ny. Jag fick lära mig av Pierre från Jakt att tänka alltid bomma långt fram, bomma högt. Ja, den var lite, som du säger, låg och bak faktiskt. Men du, stort grattis. Tack här så bakom mycket. oss nu så har de lite utbildning för nya jägare hur man passar djuren. Och jag tycker verkligen att du ska gå och ta del av det. Absolut, det ska jag. Och till er så ses vi igen. Och fram tills dess, skitjakt.